Tja, jag vet det. Då är man framme i Bosnien nu. Så det är riktigt nice. Ja, men jag vet inte varför jag pratar tyst. Det är typ knappast några folk i närheten. Men nu är jag hos min morbrors hus. När jag var i Kroatien, då var jag i min morbrors sommarstuga. Alltså var han boret på sommaren. När han botte där borta. Men nu är hans egen hus. Men sen så det är riktigt nice, det är ett himla stort hus. Alltså det är inte första gången jag har varit där, så jag vet hur mycket det är och var saker ligger och sånt. Men det är lite annorlunda nu för, vet du det, en syster. Hans kompis syster har flyttat in hos honom. Ja, de är typ som bästa vänner kan jag säga. Ja, och hon bor här också, så vet du det, hon städa lägenhet typ nu när hon bor själv här än så länge, medan min morbror är där borta i Kroatien. Ja, men här i Bosnien så är det himla varmt. Det är varmare än vad det är i Kroatien. Det är riktigt varmt här alltså. Shit. Jag svettas nästan. Ja, men vi hörs sen. Hej, tja. Välkomna tillbaks till vloggen. Jag kommer inte på vad jag ska säga, men helvete. Jo, igår, jag skulle filma igår också lite, men jag glömde. Alltså jag är så glömsk om mig själv. Ja, men igår satt jag på en bar med två tjejkompisar. Och vi tog, jag drack lite, käkade lite sånt. Ganska mysigt då. Och det är så sjukt varmt. Även på natten alltså. Jävligt varmt. Mm. Men ja, jag kan visa lite hur det ser ut nu i ett rum där jag sover. Jag ska bara på natten. Ja, jag ser min sel lite ljus där i. Men vänta, ni ser här lite. Så ser en väg ut här. Inga moln, bara lite där borta om ni ser att inte ser en om ni ser en snart. Ja, men det var det i alla fall, men det kommer visa sig också mer. Ja, men vi hörs. Hej. Tja, och välkomna tillbaks. Då vet du det, som ni ser, jag har färgat håret. Jag färgade för typ 3 dagar sedan. Ja, men idag hade jag riktigt det här nice. Jag vet du det, skaffa mig en ny tatuering. En ny, jag vet inte, om ni ser den här. Det är svårt att se kanske, jag vet inte. Men det är en dödskalle med en ros där under. Det var riktigt nice, den tog ungefär typ 2,5 timmar, 3 timmar. Kostade 1,000 spänn, det var inte så dyrt. Det är dyrare i Sverige i alla fall. Mm. Men jag är riktigt nöjd över den. Fan, jag klickar. Ja, men fan, jag skulle filmat för att när jag färgade håret, men jag glömde, förlåt. Och så har jag inte filmat på
Två dagar. Förlåt. Förlåt så mycket, jag har glömt. Men det gör väl inget. Men på måndag åker jag i alla fall tillbaka till Sverige. Så jag kommer filma tills dess, det lovar jag. Men ja, men vet du det. Men ja. men vet du det. Vi hörs. Yes. Aj, ja. Och välkomna tillbaks. Jag tänkte säga det här min sista dag, vet du, här i Bosnien. Då kommer jag tillbaka till Sverige. Ja, men så, men jag har ju haft riktigt kul. Idag så var jag hos, vet du, min faster. Ja. Och sen så, ja, jag var där typ hela dagen. Men jag hade riktigt kul. Så, ja, sen så idag kom, vet du, min syrra och hennes man, vet du, hit till den här staden som jag är i, Gradiska heter den ju. Ja, men jag skulle åkt med morsan, mamma och min syrra, vet du, och hennes man och vet du, äta någonstans, men jag tror att mamma hörde fel, för jag sa att jag ville det. Men jag tror att hon sa att jag inte ville det, eller jag tror att hon hörde att jag inte ville det. Så nu sitter man här ensam. Vänta på att de ska komma tillbaka. Men jag borde vara tillbaka snart. Tror jag i alla fall. Jag hoppas det. Ja, men. Ja. Mm. Ja. Men. Ja, kommer vara gött. Kommer tillbaka till Sverige lite också. Jag saknar Sverige. Jag saknar mina tv-spel och lite samma grejer. TVn, sängen. Med bättre internet där borta. Ja, alltså, så saknar mina kompisar. Ska en kompis som ska komma och sova över hos mig en vecka? Han bor uppe i Gävle. Så det är en bit ifrån. Mm. Så ska vara hos mig en vecka. Vi ska så jävla kul, festa lite. Då bjuder in fler kompisar. Bjuder in min bästa kompis. Sådana grejer. Ja, men jag tänkte filma lite stund till här. För det är min sista dag i Bosnien. Men det är mörkt nu här också. Jag glömde filma i morse och sånt. Mm. Men nu är det natt ute och klockan är inte så mycket. Den kanske är typ 8:30. Men vi hörs. Hej. Tja. Och välkommen tillbaks. Då håller på, vad heter det, och då håller man på att åka hem tillbaks till Sverige. Och nu klockan är typ 4:30. Ja, vi väntade på bussen. Bussen kom vid 4, så vi åkte vid 4 då. Den är väl nu typ 4:30. Så vi får vänta nu en stund här, för det är här man visar pass och sånt, för jag är en man eller så som började prata med poliserna. Ja, jag vet inte vad det var riktigt, men något sånt. Ja, sen så får vi vänta lite. Men då har vi åkt till Kroatien där, eller vi är nu i Kroatien, vi är precis åkt över bron. Så åker till USA, det är Zagreb. Det kommer ta typ 2 timmar, 2,5 timmar. Men jag ska ligga och sova i bussen. Så, ja. Men jag filmar idag också, sen är jag framme i Kroatien. Eller det var till Zagreb, i flygplatsen. Mm. Men vi hörs. Hej. Då vill jag säga att jag är tillbaka i Sverige, jag är hemma. Jag glömde filma, vet du, när jag skulle åka. Eller jag filmade lite på flyget och när jag var uppe i luften. Men annars glömde jag. Som ser mitt hår, jag har varit precis i duschen. Duschat lite. Så mitt hår är lite konstigt, jag har inte fixat den. Men jag fixar det sen. Så vet du, men jag vill säga, vet du, tack för att ni kollade på min vlogg. Jag kommer göra det någon gång igen. Jag ska försöka fortsätta göra lite challenge och sånt på min YouTube-kanal igen. Men ja, vi hörs. Aj.